Välkommen tillbaka, det är Nick Agrian. Jag ska gå igenom den här gången addition och subtraktion med negativa tal. Det är jätteviktigt att skilja mellan addition och subtraktion med negativa tal och multiplikation och division med negativa tal. De har två separata regler. Så vi pratar först om addition och subtraktion. Så till exempel ni har negativ, eller vi pratar först om positiv 2, adderar med negativ 3 till exempel. Den här, om de är bredvid varandra, om de är olika, den omvandlar vi till subtraktion. Så länge de är olika, då är det subtraktion. Blir det. Så den här blir negativ 1. Ska vi titta en gång till. 5 adderar med negativ 4 till exempel. Så har vi 5 subtraherar med, därför att de är olika. Så är det 1. 10 adderar med negativ 14 till henne. 14 till exempel. Eller vi kan göra negativ 10 där. Så har vi negativ 10. Och den här är olika. Så negativ 14. Så har vi negativ 24. Å andra sidan. Vi har också när de är lika. De som är bredvid varandra. Så har vi 2. Ada subtraher med negativ 3. Så om de är lika, vad ni kan göra är att ni omvandlar den, eller du omvandlar den till positiv eller addition istället. Så blir det 5. Så har vi 5 subtraher med negativ 4. De är lika, så blir det positiv istället. Så blir det 6 istället. Sen vi har negativ 10, subtraherar med negativ 14. Så omvandlar vi negativ 10, adderar med 14 den här gången. Så har vi 4. Så gör man rätt så får man rätt svar då som sagt. Det är jättestor skillnad. Jag har använt samma siffror där, eller samma tal. Men jag följde reglerna om att addera och subtrahera negativa tal. Ska vi titta på några exempel som ni har i boken 12 och 15 säger det. Så har vi 12 och 15 i er bok. Ska vi börja med A. Så 5 adderar med negativ 2. Dessa är olika så blir det 5 subtraherar med 2 istället. Så har vi 3. Så har vi B. Så har vi 5, negativ 5 adderar med negativ 2. De är fortfarande olika så har vi negativ 5 subtraherar med 2. Så har vi negativ 7. C. Har vi 5 subtraherar med negativ 2. De är lika så blir det positiv istället eller addition istället. Så har vi 7. D. Negativ 5 subtraherar med negativ 2. Så har vi negativ 5 först. Den här har ingenting att göra, kom ihåg. Den här tecken och den där tecken har ingenting. De har ingenting att göra med de som är bredvid varandra. Så det är fortfarande negativ 5 där. Och sen adderar vi med 2. Så får vi negativ 3. Så, jag ska gå igenom alla uppgifterna igen och lycka till. Vi hoppas att det kommer gå bra för dig. Vi ses då.